Nej, kajten skötte det väldigt bra där. Gick dit, harassade lite grann, men det var ingen större skada skedd för Neptun där egentligen. Han flyger fram och kikar om någonting hände där, men ja, inte så mycket hände. Neptun har bra kontroll här, men använder inte så mycket av det. Det är ingen som tänker använda sig av bakdörren här. Ska vi kika vad som finns här borta då? Här producerar vi för fullt. Vi uppgraderar. Titta vad fint. Twilight Council kommer upp också. Nu kan det bli riktigt spännande. Vi ser att Colossus har alltså uppgraderad armor och lasen. Stalkers har lika så och samma med Immortals. Det ser väldigt bra ut här för Titan. Vi kikar hur det ser ut på Neptun. Då ska vi se. Här har vi i alla fall vapenuppgraderingen igång ju. Men inget på rustningarna. Usch, nu börjar det hända grejer här. Vi har alltså 7 stycken warp gates. En robotic facility som gör ännu en observer. Men inga Colossus, ingenting. Han tänker inte köra på det. Inga Void Racer vi heller från någon av sidorna. Och nu kommer Kaite med sitt andra expansion. Han går alltså, nöjer sig inte med sin naturella, ska vi säga så på svenska? Vi säger så på svenska. Den naturella expansionen. Och går alltså på guldexpansionen. Ligger upp en pylon på en gång så han kan warpa in lite godheter om det skulle behövas. Då ska vi kika ännu en gång. Han ser inte mycket där och Neptun har ingen aning om att guldexpansionen håller på oss. Samtidigt skulle han kunna ta den och titta, han kanske ska göra det nu också. Det skulle han behöva. Pengar, pengar, pengar behövs nu. I'm here in the shadow. Han offrar ännu en liten prov här. Modiga små probes. Och nu får Neptun ett chock här när han ser att Kaiten, han har faktiskt en guldexpansion nu. Och Neptun agerar. Ingen tvekan här. Den här expansionen måste bort. Och där var Kaiten snabb och gjorde en abort på den. Får man säga så. Det lät ganska brutalt. Vi säger cancel istället, fast det är engelskt ord. Oj, titta. Han kunde kanske ha pressat lite där. Men ja, det går snabbt att komma sig den här sträckan, så det är nog lika bra. Det här var bra map control. Nu börjar Neptun få bättre koll på kartan. Men kolla den armén. 5 Colossus. Hur många har vi här? 16. 20 Stalkers. Det kan bli tungt här. Ska vi kolla på APM? Det ser ganska bra ut på APM. Det är 2 duktiga spelare här som möts. Jag skulle nog åka på stryk faktiskt. Jag brukar förlora mot Protoss allt som allt ändå. Och nu kommer presset där på bakvägen. Precis som vi förutspådde i början. Men titta! Han använde Colossus och använde stenen som hjälp. Detta var ju väldigt tjusigt. Och nästan till vi spolar tillbaka och ser där igen. Det var väldigt tjusigt. Här expansionen på gång. Frågan är, hinner vi ens använda den expansionen? Kommer man kunna beslut? Oj, nu är det Centrifield, eller Forcefield som händer, och allt bara sjunger nu. Frågan är om man kan farma Colossus, det tror jag inte. Titta nu, 5 kills på den här Colossusen, 3 kills på den, 3 kills på den. Och de som dog hade nog också några. Men kolla, Neptun har faktiskt ryckt tillbaks tanken kanske. Det är ungefär 4 minuter kvar av matchen och jag kan inte riktigt säga att Kaiten tog en ledning där. Som det ser ut nu faktiskt så har Neptun tagit lite försprång i och med att nu är det han som har guldexpansionen. Och nu ska vi se, Kaiten, han har ingen aning om det här. Neptun, han har ett lite bättre mapkontroll, men ser fortfarande inte den här ut ifall att någonting händer där. Vi bygger lite pylons här. Då ska vi se, här blir det. Åh, här skickar han sina probes. Nu har vi tömt det här. Jajamän, Kaiten, nu måste du agera. Nu måste du hämta den här expansionen. Annars kan det bli lite jobbigt med pengar. För här börjar Neptun att kamma hem guldet. Nu warpar vi in ännu fler sentries. Det ska vi se här. 6 Colossus. Ja, den här armén ser faktiskt till favor av Kaiten. Så även om Neptun har mer pengar just nu för tillfället, så ja,
vi ska se. Ja, titta. Det är väldigt, väldigt likt. Men Kaiten har faktiskt använt mer resurser på sin armé. Kommer ju, oj, nu händer grejer. Då slutar vi titta på siffror och så tittar vi på vad som händer här. Och guldexpansionen kan ju då se sig, ja, förlora. Det där var mycket resurser som försvann. Vi snackar towers, islands och de har sänt ut två skillnader. Underbara. Colossus är i trygg försvar. Kan döda varenda unit som kommer. Och jag inser just nu att jag har spelat ganska högt. Jag hoppas att ni hör min röst. Kan hända att jag får spela in det här igen. Men vi får se. Vi kanske kan klara oss. Ni kanske kan höra mig ändå. Ska vi se om Neptun kastar in handduken. Han har alltså 3 stalkers och 4 silots kvar. Och sin häftiga observer. Men när man kommer med en sån här armé, då kan man faktiskt göra i brallan. Titta nu. Här kommer det slutgiltiga pushen. Han orkar inte ta den långa vägen. Han tar den korta vägen och avslutar det hela. Där kom GG. Då är det dags för match nummer 2.